världens viktigaste människor. Eller hur? Ni är kanske världens viktigaste människor eftersom ni diskuterar varumärkesbyggande. Och varumärkesbyggande gör all världen, tror jag. Systematisk risk, enkelt uttryck, går ut på hur beroende ett värdepapper är och därmed värdet på ett helt företag är. För så är det. Vi har fått någon sorts beteende som man skulle kunna beskriva så här om man leker ekonomiprofessor, vilket jag gör ibland. Sålde som bara den här kinesiska studenten som känner, åh, om jag bara kan få komma före kan jag också köpa en sån så kommer mitt liv bli så oerhört mycket bättre. Alla mina problem kommer bara försvinna. Men jag startade en sån brittisk psykolog som såg hela sin business go down the drain för att folk börjar bli så stressade att ingen kan avvara en hel timme för att lägga sig på soffan för att bli av med den här stressen. Så starta Cop Today med terapeuter som... Mikael, det här var nog bland de bästa föreläsningar jag har lyssnat på. Hur känns det för dig att vara i Karlskoga? Det känns fantastiskt. Jättekul. Mm. Vilket underbart gäng. Jag fattar inte att det har tagit mig så lång tid att komma hit. Nej, det fattar inte jag heller som ändå är den som ordnar det här. Jag är glad att du kommer hit äntligen. Jag tycker det var mycket, mycket saker som du pratade om marknadsföring och du tycker det är väldigt viktigt. Jag skulle vilja ställa lite personliga frågor om det här. Om man tänker på det här med om du är sann mot dig själv nu. Vem är du? Faktiskt, det kan jag inte svara på. Jag försöker ducka för den frågan så ofta jag kan. För att jag vill nog inte definiera mig riktigt så. För att jag hela tiden hoppas på att det kommer komma någonting nytt, spännande som jag skulle kunna vara och göra. Mm. Så det blir ett extremt långt svar, eller det här korta, jag vet inte. Nej. Jag tar den. Den är helt okej. Okay. Jag tänkte också om jag går lite längre där. Om man går in och söker på dig på det här X-rated. Vad får man läsa om dig där? Jag aldrig vågat titta. Nej, jag vet inte om det är bra eller dåligt, men jag har inte så jättemånga som kan rejta mig. Jag har varit gift länge nu. Mm. Vi firar 11 år snart. Grattis. Tack så hjärtligt. Mm. Och trots att jag ju själv brukar prata om statistiken att man är mindre lycklig ett år efter man gift sig än innan så håller vi fast vid varandra. Och du är fortfarande lycklig? Ja, det tycker jag. Ja, härligt. Det är underbart. Om vi tittar på det här med pengarna då. Mm. För jag förstod ju lite grundpoängen i det här, vad vi egentligen ska lägga våra pengar på och att man kanske ska värdera lite olika saker. Mm. Vad skulle du lägga dina pengar på som du tycker är viktigt? Eller vad lägger du dina pengar på som du tycker är viktigt? Saker som för mina närmaste, närmare mig och varandra och som för oss framåt. Låter jätteflummigt. Men saker som är utvecklande på något sätt och som vi gör tillsammans. Det kan vara allt ifrån resor till utbildningar, till ja, mycket sådana saker. Det kändes bra att höra det. Jag är jätteglad att du har varit här idag och jag hoppas verkligen att du kommer tillbaka igen. Jag med. Tack så jättemycket. Tack. För att du kom hit.